Tjena. Så Putin ska ha hackat det amerikanska presidentvalet och sett till att Hillary Clinton förlorade mot Trump. Tror ni på det här? Vi får ju veta att det är så nu. I svensk media, absolut. Det är bevisat. Alltså, Putin ska ha satt ihop en enhet i Moskva, antar jag, med proffshackare som har satt igång att jobba mot Hillary Clinton och sett till så att hon torskar. Proffs, säkert. De jobbar ju direkt under Putin. Det är klart att det är bra gubbar. Men beviset för att det var Putin, det är ju bland annat att tidszonen stämde. Alltså, den som hackade det här valet befann sig på samma tidszon som Moskva. Det innebär att de här gubbarna som då ska vara proffs, de har missat det. Eller så har de inte kunnat justera tidszonen. Så att amerikanerna verkligen ska, ja vänta nu, det här är ju samma som Moskva. Det kanske är Putin som har gjort det. Det ska de ha missat, eller så kanske de inte har kunnat ta bort det eller justera det. Ett annat bevis var ju att de fann ryska ord i hackningskoden. Samma sak där. De här gubbarna som jobbar direkt under Putin, de måste ju ha varit inkompetenta. Det är bara förnamnet. De har alltså inte kunnat ersätta de här orden. Så att jänkarna, vänta nu, här är ju ryska ord. Jag hittar ryska ord här i koden. Det pekar än en gång på att det är Putin. Ett annat bevis var ju att de faktiskt hittade IP-adressen. Ja. Ja, jag vet inte, det här är skrämmande tycker jag. Det är uppenbart, vi ska inte gilla Putin, det är bara så. Vi får inte tycka att det här är en någorlunda vettig gubbe. Och absolut ska amerikanerna hata honom. Som om de inte gjorde det redan. Jag vet inte hur det är nu i USA. Det ska vara kul att få veta vad jänkarna egentligen tycker om Putin. För jag tycker att det finns en del som pekar på att Putin börjar bli ganska populär i USA. Speciellt nu med den nya presidenten. Som står för det han tycker. Och säger det öppet. Han tycker inte alls, varför ska vi hata honom? Varför ska vi ha konfrontation med Putin hela tiden? Ja. En annan grej som jag tycker är skrämmande, det är en enhet inom EU som heter Eurostat. Det är som deras eget SIFO kan man säga. De gör opinionsundersökningar och presenterar resultaten. Och resultaten som presenteras är ju alltid, vad jag har sett i alla fall, väldigt positiva till det som är EUs värderingar. Vi såg det bland annat nyligen när Cecilia Malmström, vår EU-kommissionär, pratade. Hon berättade att stödet för EU ökar inom EU-länderna. Vilket är fullständigt absurt. Hur skulle det kunna öka i Europa idag? Alltså fler tycker att EU är bra idag enligt Cecilia Malmström än för ett halvår sedan. Hur ska det kunna gå till? Det är ju helt, finns inte en chans. Men hon använder ju säkert siffror från det här Eurostat. Och opinionsundersökningar kan ju definitivt användas för att förändra opinion. Det används som ett vapen för att svänga folk åt det ena eller andra hållet. Om du till exempel är väldigt negativ till svenska försvaret, okej? Och så kommer det en opinionsundersökning som säger att 99% av svenskarna tycker att svenska försvaret är underbart, fantastiskt, strålande, bästa som finns. Då börjar du tvivla, eller hur?
Det kanske du inte gör, men det kan påverka dig alltså, definitivt. Och det här håller Eurostat på med. Jag vill verkligen varna för det här med Eurostat. De påstår att 62% av svenskarna är positiva till icke-europeisk invandring. Det låter konstigt alltså. Men det är inte så konstigt när man ser vad det är för frågor de har ställt. De har alltså ställt följande fråga. När det gäller icke-europeisk invandring, väcker det en positiv eller negativ känsla hos dig? 62% säger ja, det väcker en positiv känsla hos mig. Och då förstår man bättre. Jag menar, vi är inte iskalla. Vi är faktiskt generellt ganska empatiska i Sverige. Och det ska mycket till innan du säger att du är negativ. Hur? Andra undersökningar visar ju något helt annat. De menar att 13% av svenskarna tycker att vi ska ta emot fler flyktingar än vad vi gör idag. 13%. Och hela 60% svarar att vi bör ta emot färre. Det känns mer sant, eller hur? För vi har fått en hel del problem på grund av de senaste årens flyktingpolitik. Så svenskarna är negativa till fler flyktingar. Ja, Eurostat. Jag vill verkligen varna för det där. Och ja, det var väl det. Tjena.